1-1, ja. Där har vi reverb. Ja, mina damer och herrar, kliv fram mot estraden så ska vi alldeles strax stämma upp till dans. Glöm inte bort dagens specialerbjudande. Risala Malta och stor jäger. 189 kronor i lilla baren. Och nu, Music Maestro. Har ni tänkt på vad mycket skit är på tv nu för tiden? Babel, bully, bumpa, 8 dagar och plus är bästa svenska formen. Musikministeriet, gröna rum och nordnytt, orka, orka och ät massa gammal skåpmat som varvats med skit. Varför ska man pröjsa för polsk dokumentär? Och varför alls betala för film och misär? Och se på vår minister som redan vågat visa vägen. TV-licensen, den skiter jag blankt ut i. Ja, det blir lite mer smäktande ton. Ja, kramas lite. Fyll packet, samlas på gatan, raglar som rusdruckna djur. Mitt ibland hopen står flatan, sluggern ifrån SSU. Likt Goliats kamp emot David, ja, får väktaren slåss för sitt liv. Kroppen den bultas av slagen, ja, och ansiktet täcks av saliv. Är ni med då? Fyll tjafs i en krogkö med vakter och fjäderbatong. Folkvalda kvinnor på lyset, här, här kommer eran egen sång. Bland folk som gjort bort sig på fyllan, är du den som lyckats med allt. En sörja av glöd och brottning, en blandning av sött och salt. Ja, det var en salig röra den kvällen. Ja, så kan det gå. Tack för mig.